Förbannat. Va? Läget, Minkis? Bra. Eller ja. Själv då? Jo. Hallå. Hur går det med att ladda bilen? Låt mig lösa. Nej, men vad händer nu? Jag vet inte om man inte skulle ta ut... Du ska ut... inte ta ur den ur väggen innan. Ah, typiskt. Älskling. Stoppa i den. Mm. Men kommer jag få en stöt nu? Ja. Ja, skitsamma. Nu då? Så. Så, löst. Du kan easy hänga. Peasy. Du kan hänga den här. Det kan vi göra. Så. Ja, vad sa du? Mår du inget bra? Nej, jag har haft en riktigt dålig vecka bara. Alltså jag mår bra alltså, fysiskt. Jag är inte sjuk. Men jag har haft en så här... Du mår dåligt psykiskt alltså. Psykiskt. Ja. Vad är det som händer? Ja, nu ringer någon också. Alltså förstå, det är mamma. Ja. Jag orkar liksom inte. Jag orkar inte prata med någon. Men det är din mamma. Ja, men jag kan ta det sen. Jag orkar inte prata med någon. Jag orkar inte, alltså... Det är bara så här, jag har ju så här ibland. Ja. Och just nu är det en sån dag. Alltså typ när man vaknar upp och bara... Suck på livet. Mm. Alltså du förstår. Det jag vet också. Att det går över. Ja, men det är hela tiden. Alltså nu har det varit den här veckan. Ja. Jag har varit så här, jag känner mig sämst på allt. Jag vet inte vad jag vill. Alltså vill jag typ flytta ut i skogen eller vill jag flytta in? Alltså förstår, jag vet inte vem jag är. Åh, flytta ut i skogen? Ja, jag vet inte. Jag kan lika gärna göra det nu. För det känns så här, skitsamma. Vad är det? Vad tittar du på? Ingenting. Nej. Vill jag åka? Jag ska gå och köpa en så här, vad heter det nu då? Stativ, bordstativ. Ja, precis. För att du... För att filma in mitt fula face. Nu kör vi! Nu kör vi. Lite over the top, men jag förstår om du känner dig lite... Ja, men alltså jag känner mig jättedeppig. Men det är ju så ibland, jag försöker hitta positiva saker. Typ som nu när du glömde minneskortet. Ja. Då är jag ju lite så här, ja men tur att du kom på det nu och inte sen. Alltså jag försöker. Ja. Du märker ju att jag försöker. Alltså vi var fortfarande hemma. Ja. Och vi hade bara gått ner för trappen. Ja, men det var ju det jag menade. Bättre att du kom på det nu än när vi typ är framme. Alltså, ja. Men hade det varit så illa då? Mm. Nej, jag ska inte pusha. Nej, håll inte på nu, för Nej. Det är inte läge. Men jag försöker stay positive. Eller ja, jag försöker kanske inte jättemycket. Ja. Men jag ska försöka snart. Men hur går det med träningen då? Det går bra, däremot. Det är väl det enda som keeps me flowing right now. Vi har ju kört på rätt hårt. Det har vi gjort. Och jag har samma träningsverk nu som en vecka senare. Ja. För att vi har fortsatt bara. Ja. Nej, jag har inte jättemycket träning, men jag tror att jag tog det lite lugnare igår för att jag inte kände mig på topp liksom. Nej. Riktigt bra. Och du har inte druckit alkohol heller? Nej, det kanske är det. Ja, vi har analyserat problemet. Ja, och det är nu väldigt vet jag tydligt. Vad det är. Ja. Nej, men jag vill inte göra det typ hela januari. Alltså eventuellt, jag ska inte vara så... Typ hela. Redan nu vacklar det lite. Just nu lutar det lite åt att jag kanske tar ett glas snart, kanske jag. Alltså, nu är det torsdag. Ja. En liten fredagskava och laga en Nej. God mat. Nej, jag håller med. Alltså, vet, man ska aldrig dricka för att må bättre. Nej. Det har jag lärt mig. Man ska dricka när man redan mår bra och har kul. Och att det bara blir extra kul. Ja, men man typ i min sits när jag sitter och är typ så här lite deppig. Då ska man aldrig dricka. Det är typ Nej. Det sämsta du kan göra. Håller du inte med? Jag håller definitivt med. Då ska du bara liksom härda ut och så här hitta problemet. Men nu vet jag att det här inte är problem. Alltså det är ju mina hormoner som är lite så här. Ja. Det gör ju att jag blir väldigt så här. Oh, jag tycker att jag är sämst och allt är skit och så här. Är det något speciellt om du skulle kunna peka på en sak? Nej, men det är att jag är så vilsen bara. Du vet, så här, Instagram går skit. Alltså, jag började med TikTok nu. Det går heller inte så här spikrakt uppåt. Jag vet inte vad jag hade trott. Jag hade trott att jag skulle bara wow. Alltså typ 50 000 följare. Boom. Som alla säger. Ja, men lite så. Eller typ så, den där gick viral. Jag har aldrig varit med om att något jag har gjort någonsin har gått viral. Alltså inget. Ja, men du har ju inte testat OnlyFansen. Nej. JK. Ja, nej det ska jag inte göra. Men alltså det är så sjukt bara. Än. Alltså, då måste jag vara riktigt desperat. Men alltså jag förstår bara inte. Kan inte bara något gå så här, du vet. Åh, satan vad bra det där gick för dig. Alltså det har liksom inte hänt mig. Snälla, jag ber er. Gå in och likea hennes TikTok så hon blir glad igen. Nu är det inte Snälla. Bara du för. Nej. De kan inte göra något åt mina hormoner. Alltså jag kämpar, jag försöker. Ja. Jo, men det kanske finns någon forskare där ute som kan forska lite i kvinnliga hormoner. Eller typ byta ut halva min hjärna till någon glad hjärna. Lobotomera. Ja, faktiskt. Det hade varit trevligt. Men oavsett, Mikkel, det är mycket spännande som händer i vårt liv. Ja. Tycker du inte det? Nej. Alltså, vad är det då?
Imorgon ska vi spela in första avsnittet av vår podcast. Den kommer ju bli toppen, antagligen. Den kommer gå spikrakt neråt. Nej men alltså, allvarligt. Ja. Tror du inte det? Alltså, jag har inte hopp längre för någonting. Alltså, nu ser jag tappat hoppet. Fan Nickis, det ser jag bara som att det ska bli kul också. Ja, du gör ju det. Ja. Ja, men kul att en av oss kan tycka det. Då. För nu ser jag liksom inte någonting positivt i något. Alltså Micke, solen skiner. Ja, inte ens det gör mig glad. Men jag ska vända det. Alltså snart. Ge mig bara två minuter. Två minuter av det här misär. Sen vänder jag. Jag tänker på den här låten Man vänjer sig. Ja. Allt är skit, men man vänjer sig. Ja, jag vänjer mig faktiskt inte. För jag hoppas liksom. Ja. Du vet, jag fortsätter hoppas. Ja. Men så bara, nej. Men om du tänker sunt förnuft då, du har ju inte jättedåligt liv. Nej. Allt är ganska bra. Du har en fantastisk man. Helt okej barn. Ja. Bor ett fint hus. Ja. Som vi kanske eller kanske inte säljer. Nej. Jo, men det är ganska bra. Men det är inte det. Det är mer att bara så här, allt annat är inte bra. Men jag vänder det snart. Nu åker vi köpa den här. Sen behöver jag typ äta också. Alltså, jag är typ lite hungrig. Är det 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 är? Jag vet. Men hjärtat. Mm. Det känns som något. Jo, öppet, men det står ju där. Ja, jag såg inte det förrän nu. Nej, men det gör väl ingenting? Nej. Det är bara att det låter lite. Ja, den åker inte upp. Nej. Eller ja, det kommer de säkert göra. Ja. Men min tur. Du har världens tur, älskling. Och du är vacker. Tack. Kan ju inte åka runt med öppen dörr. Nej, det går inte. Och solen är rakt in på din sida här nu, så man ser inte den. Vad fan är det? Kan du stänga den sådär? Jag kan allt. Ja. Jag ser fortfarande inte ditt face. Det är ju en stor sol. Nu då? Ja, lite. Gött. Ja, fint. Nu drar vi. Ah. Uff. Vad det blåser. Hej. Vad är det? Är du glad nu? Nej. Eller jo. Lite nya saker. Ja. Ja, men jag gillar nya saker. Ja, det gör ju det. Det gör jag. Så det blir spännande att prova den här. Men det är också så suger då. Vi sett av det. Jag älskar nya saker, men jag har aldrig råd att köpa något. Men den här var inte så dyr. Kostade bara 279. Mm. Så det här blir spännande. Ja, men det här blir bra. För jag har velat ha en sån här. Och så kan vi flippa den. Vad stadigt det kommer bli på TikTok. Jag hoppas det. Ja. Bra jobb. Om jag fortsätter med det, man vet ju aldrig. Nu bränner vi hem. Nu bränner vi hem och lagar mat, för jag är jättehungrig. Ja. Och då tror jag att det kommer bli bättre. Ja. När jag ätit lite. Precis. Bra! Och en ny grej. Ja. Fantastiskt. Eller hur, Mikis? Mm. Oh, det är så vackert här uppe. Det är verkligen det när det här solljuset kommer in. Ja. Det är helt sjukt. Fantastic. Vad ska vi laga för käk då? Det ska jag visa dig. Ooh. Krämig kikärtscurry. Hur nice är inte det? Det blir jävligt gott. Ja. Kylen öppen. Ja. Ja, det var den. Det var tanken. Det var tanken. Jag hade planerat det. Nej, men då förstår ju ni säkert att den här delen av YouTube är i samarbete med HelloFresh. Jajamän. Vårt älskade HelloFresh. Oh, nej. Den där har läckt. Ah, chokladdryck. Ah, ja, och det var precis den påsen till HelloFresh. Ja, ah, riktigt nice. Men det gör ingenting. Du tar fram den. Bra. Den blir lite chokladmarinerad. Jajamän, det kan ju faktiskt vara gott. Ah. Vem vet. Men vi löser det. Det gör vi. Okej, och som sagt, samarbete med HelloFresh. Jag kanske kan börja med att dela koden. Det kan du göra. Och den är JM2024. Och då är det ju upp till 1359 kronor i rabatt på de fem första boxarna. Ja. Ah. Vilket är riktigt nice. Alltså ni måste ju testa det här. Nu är det så här 2024, nytt år. Ja. Då kan man komma igång med det här. Ja. Och vi har ju kört det, alltså år har vi ju kört HelloFresh. Och det jag gillar är att du får ingredienserna portionerade, inga konstigheter. Exakt. Väldigt enkelt laga. Ja. Du får väldigt bra varierat också. Ja, du kan ju välja själv. Och för mig är det ganska nice för att så här, jag är ganska kinkig när det kommer till olika små. Alltså jag vill inte prova nya maträtter när du så introducerar, vad ska vi laga den här? För då är det just att gå till butiken och så ska vi köpa en av den och en av den och så kanske inte jag gillar. Nej. Och då blir det ju så här, då ska vi slänga det där. Och så var det dyrt.
Ja, och så blir det dyrt. Ja. Medan det här tycker jag är ändå en utmaning. Alltså det är roligt när det kommer. Ja. Och så bara, okej, nu testar vi den här. Jag är aspeppad på den här. Ja. Men jag hade ju aldrig sagt om du säger, ska vi gå och köpa i kikärte? Alltså, jag bara... såg ett recept på TikTok. Ja, då kanske i och för sig hade... Nej, jag skojar bara. Nej, men nu ska vi laga den här. Det gör vi. Och sjukt, jag tycker att vi delar upp lite arbetsuppgifter här. Ja, vad ska jag göra? Oj, det är rostade cashewnötter. Jag vet! Nice. Och lime också. Mm. Vilken grej. Det här kommer bli riktigt nice. Jag kan hacka. Du kan hacka. Ja. Och jag, men jag gillar att köra liksom en efter en. Så vi ser vad vi gör. Jag plockar upp lite här. Ja. Såja, Mikis. Sådär. Framförallt, det första jag måste säga är det är väldigt mysigt att laga mat med mig. Ja, men det är det. Ja. Oftast alltså, så gör vi ju inte det. Nej, då är det en av oss lagar. Ja, precis. Men nu gör du det tillsammans. Det är yes, ganska nice. Och jag ska smaka. Ja. Så, first impression här då. Oj, vad gott. Nice. Det här riset var ju sjukt. Ja. Det där kommer jag nog ta med mig livet ut. Alltså typ lägga i som nötter, rostade nötter i riset. Och det är ju det här ni får med HelloFresh också. Lite andra idéer och allting. Ja, och de har ju också en ny grej nu, vilket är sjukt. Och det är ju att om ni trycker på den här länken och använder koden så får ni också en gratis efterrätt i varje box. Alltså livet ut. Är inte det helt sjukt? Nice. Jag har vi det nu? Ja, vi har, men vi tar ju den efter. Så jag kan visa det är ju efterrätt. Men det är ju en efterrätt, ja. Så vi tar den sen. Och det visste du, för du har redan ätit den av dem. Ja, det har jag tryckt i mig. Men jag vet inte, är det samma eller vadå? Ja, nej, men alltså i en kasse, eller i en box, så får du en efterrätt. Ja, men skämtar du att är det samma som det var? Ja, det är det. Då har jag smakat, åh, det var så jävla god. Mm. Ja, så nu kanske jag får smaka. Alltså en espresso och den. Ja, det tar vi efter det här. Gud, vad trevligt. Nice. Ja, men kom ihåg koden då, JM2024. Och då får ni upp till 1359 kronor i rabatt på era fem första boxar. Och länk finns i beskrivningen. Och ta den här, om den finns kvar då. Mm. Den är riktigt god. Riktigt nice. Bra. Nu vill jag. Smakar den bra? Alltså den här och en kaffe. Mm, det är, få, livet. Få saker som är bättre. Ja. Ja, men nu har vi pratat om mig hela det här avsnittet, som vanligt. Hur, i vanlig ordning. I vanlig ordning. Hur går det för dig? Ja, men nu händer det ju... Nu har du lite kladdkaka på läpparna. Ja, säkert tänderna också. Ja. Skitsamma, den var för god. Ja. Nej, men vad som händer med mig, mm. det är lite spännande för tillfället. Ja, berätta. Arbetslös. Ja. Det har vi inte sagt. Nej, det har vi inte sagt. Nej. Du har slutat på Sunroof. Ja, jag har slutat på Sunroof. Jag har gjort mitt där. Jag var där i 3 år och 100 dagar typ. Mm. Lite mer kanske, ja. Men det är sjukt. Det känns som en galen milstolpe i mitt liv. Mm. Jag har testat på det. Det var egentligen mitt första jobb någonsin. Fått vara med och bygga upp det egentligen. Ja. Och nu ska jag ge mig ut i stora vida världen. Jag har ingen aning vad jag ska göra. Är det en jobbansökan det här? Nej, nej. Det är inte alls. Nej, jag har tankar och idéer. Det har jag. Du har ju också ett nytt jobb. Ja, det har jag. Ja. Det har jag. Men det kan jag berätta mer om senare. För det är lite hemligt just nu. Men det är en ny startup. Återigen, jag verkar gilla startups. Gilla startups. Som vi sa, en projekt Nisse. Exakt, ja. Men... jag. Vad är det? Projektnisse. Ja. Och det är ju det jag är. Jag vet. Mm. Men jag kanske mår bra i det också. Ja, men det är bra. Ja. Det är skönt att någon av oss mår bra, så det är bra om du gör det. Alltså jag är så peppad på framtiden. Ah. Jag tycker det är så spännande. Just för att jag kände att jag hade hamnat i en sån här, det bara lunkade på vardagen. Mm. Uppgifterna blev tråkigare och tråkigare och tråkigare. Det är kanske där jag är lite. Det har stagnerat lite. Du har stagnerat? Ja. Men du har ju skitmycket på G. Jag vet, men jag kan inte se det. Jag är inte lika positivt mindset som du har. Jag ser bara möjligheter. Du gör alltid det. Alltså jag undrar så här, ska jag börja föreläsa lite? Ja.
Vad tror du om det? Det tror jag. Alltså, jag hade lyssnat på dig, för ja. Du är ju extremt rolig. Jag fick ju testa det på Yamahas kickoff. Ja, och det gick jättebra. Ja, det var jag hade tyckt Norra Brunn också på dig, för jag tycker du är väldigt rolig. Nej, det hade jag inte gillat. Nej. Men jag hade gillat Eller jag hade ju bara dragit fruskämt. Ja, vet du hur många som hade hållit med dig i de här fruskämten? Relaterbart. Liksom. Ja, det hade varit jättekul. Ja, nej, men så jag vet inte riktigt. Jag skulle vilja också utveckla lite mer, alltså så här, ge YouTube mer tid och kärlek. Mm. Hade varit skitkul. Även min enduro-satsning hade jag velat göra mer av. Mm. Eller så här tvåhjulsäventyr. Jag vill vara mer med barnen. Mm. Känna mig mindre låst. Som man säger, det här nya jobbet, det kanske inte blir 100%. Jag vet inte riktigt i dagsläget, men... Ja, vi får se. Vi ska dra igång podden. Ja, så det är väldigt ovissa tider. Ja. Alltså sjukt ovissa tider. Men och så vet man inte om, ska vi sälja det här eller inte. Det, jag tycker det är så jävla spännande så att jag håller på att sprängas. Ja, jag förstår dig. Hur går det med den här då? Är det min halva som är kvar? Nej, här är min. Aha. Stay away. Och där är bitch. Ja, så det är här du sitter nu, när du inte har något jobb? Ja, det är det. Snusen uppstäkad där i bakgrunden. En liten air-up-smak ligger där också. Ja. Vilken smak har du? Eller hur gör man? Kan man lukta på den sen? Ja, det kan jag. Ja, det är cola. Ja. Och apelsin, tror jag. Cola och apelsin. Ja. Ja. Snyggt. Ja, exakt. Det blir mycket dator. Ja, det blir det. Kul. Ja, men vad tänker ni då? Om vår framtid. Ja. Micke som ger upp. Nej, jag ska inte ge upp. Och jag som bara... Jag mår bättre nu efter maten faktiskt. Alltså jag såg ju den filmen, jag tyckte den var så jävla bra. När Nicolas Cage spelade sig själv. Jag tyckte inte det. Alltså jag tänker på den fortfarande. Mm, jag tyckte du den var skitdålig. Kom igen. Om ni inte har sett den. Vad heter den då? Jag kommer inte ihåg. Ja, någonting med Massive Talent. Ja. Ja, grymt. Ja. Så här ska du sitta nu. Ja, jag tänkte kriga på lite med det där. Jag tänkte också kriga på lite. Ja. Så nu kör vi. Vi kämpar. Vi kämpar. Som aldrig förr. Ja. Sköt om er. Sköt om er. Vi ses i nästa vlogg. Hej då. Hej då. Oj, man kan inte vinka sådär. Nej, det gick inte så. Hej då.